När löven faller av och kvar är vi. Ett litet frö får dö och bli till liv. När regnet faller ner utför min kind och torkar alla tårar med din vind, då ser jag din kärlek mot mig. Då känner jag livet ifrån dig. När regnet faller ner utför min kind, då vet jag att du älskar. Som himlen runt vår jord ditt ord består och leder mig på vägen som jag går. Som ljuset ifrån skymning gör mig väl, så styrker du det svaga i min själ. Så ser jag din kärlek från, så känner jag livet inom mig. När himlen runt vår jord ditt ord består, då vet jag att du älskar. Störst av allt är kärleken, den går igenom döden för mig. Den renar mig på nytt om igen, att du älskar. Du älskar mig. Ooh. Ger allt, jag lämnar aldrig dig. Nu ser jag din kärlek mot mig. Nu känner välkommen till denna gudstjänsten ifrån Bengtsfors missionsförsamling. Gott att du är med oss också denna helgen, hvor vi kör gudstjänst både lördag och söndag faktiskt. Men flott att vi kan få också markera denna helgen, alla helgona helgen, på en sån speciell måte. Jag tycker vi hade en fin gudstjänst igår. Vi fick minnas de som har gått före oss, de som inte längre står och ser in i det lovade landet, men som är där hemma i himlen. Idag ska vi också tända ett ljus i vår gudstjänst. Tända ett ljus för de bönämner som du bär på. Det som du går och tänker på och som du kämpar med kanske nu i denna stund. Låt oss be tillsammans. Tack kära Jesus för att vi får låta att komma till dig med allt vad vi är och har. Tack för att du ser våra bönämner. Du ser våra behov, vår längtan och vår nöd. Du ser vår glädje och tacksamhet. Tack Herre för att du ger oss livet på nytt igen. Tack för att du ger oss löfte om att en dag så ska vi som tror på dig, inte av egen kraft men av din nåd, få gå över gränsen, lika in i himlen i evigheten. Välsigna denna gudstjänsten i Jesu namn. Amen. Att få vara en ton från himmelen, ifrån Guds eget väsen, den rena kärleken, här nere till vår dörra.
än för att där till komma. Man måste bliva tom. Det måste bringas tystnad i hjärtats helgedom. När Herren där vill tala, man måste vara still. Att han Rubriken för dagens predikan som är utifrån Hebreerbrevet, det 5:e kapitel och vers 11-14, det har jag valt att sätta en mogen tro. Och vi ska läsa tillsammans ifrån detta Hebreerbrevet kapitel 5 och vers 11-14, och vi läser tillsammans i Jesu namn. Om detta har vi mycket att säga som är svårt att förklara, eftersom ni har blivit så dåliga på att lyssna. Ni borde ha blivit lärare för länge sedan, men nu behöver ni någon som lär er de första grunderna i Guds ord igen. Ni behöver mjölk, inte fast föda. Den som lever av mjölk är inte mogen för en undervisning om rättfärdighet, för han är fortfarande ett barn. Den fasta födan är till för vuxna. För de som genom övning har fått sinnena skärpta till att skilja mellan gott och ont. Låt oss be. Tack Jesus för ditt ord till oss. Tack att vi kan få lov till att tro det och ta det till oss. Och att den heliga ande uppenbarar ditt ord för oss. Slik att det når in till våra hjärtan med tröst och uppmuntring, hjälp, tukt och rannsakelse. Ja, allt vad du ser vi behöver var och en. I Jesu namn. Amen. Det första frågan som jag ställer mig när jag läser denna här texten, det är: vad är en mogen tro? Ja, vi kan finna många svar på den frågan, men jag tycker det bästa måten att finna ett, eller bästa sättet att finna ett rätt svar på detta här, det är att gå till Bibeln och se vad säger den om en mogen tro. Låt oss bara läsa några få vers ifrån Efeserbrevet kapitel 4, vers 11-15. Där står det nämligen så här: och han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare för att utrusta det heliga till att fullgöra sin tjänst, att bygga upp Kristi kropp tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, som är som en fullvuxen man med ett mått av mognad som motsvarar Kristi fullhet. Alltså en mogen tro utifrån det som Paulus skriver här i Efeserbrevet, det handlar om kunskap om Guds son, alltså om Jesus Kristus. Det är när vi får se och får kunskap till att se vem Jesus verkligen är i våra liv, då får vi en mogen tro. En mogen tro som har sitt utspring i vem Jesus är och vad han har gjort. Det kan vara så att i mänskliga, eller vi människor här i världen, vi har olika historier och livsberättelser. Någon av oss kan berätta om en barndom som var fyllt av stort ansvar.
Någon kan berätta om en barndom där man blev kastad ut i ett mycket större ansvar än det man egentligen makta och bära. Vi talar ofta om barn som blir tagit ifrån sin barndom eller ungdomar, tonåringar som blir tagit ifrån sin tonårstid. Man blir bråvuxen. De har på något sätt inte fått slippa till att gå den rätta vägen. Ja, det är inte alltid den rätta vägen är så mycket bättre i det jag nu pratar om. Men här i Bibeln så handlar det en mogen tro om att vi i våra liv får se vem Jesus är. Vi får se han fullt ut i våra liv. Vi får se hans fullhet. Mognad som motsvarar Kristi fullhet, läste vi till slut här i Efesierbrevet. Då handlar det inte först och främst om ålder. Jag har mött barn som har en väldigt mogen tro. Jag har mött vuxna människor, äldre människor som inte har en mogen tro. Och texten vår idag möter oss nettopp där, i kontrasterna, inte i ålder, men i vilken plats Jesus har i ditt och mitt liv. Efesierbrevet fortsätter och där står det: då är vi inte längre barn som kastas hit och dit och dras med av varje vindkast i läran, när människorna spelar sitt falska spel och listigt förleder till villfarelse. Nej, vi ska hålla fast vid sanningen i kärlek och på alla sätt växa upp till honom som är huvudet, Kristus. Vi har någonting att växa emot och sträcka oss ut efter. Ta med ett vers också ifrån Kolosserbrevet, kapitel 1 och vers 28. Honom predikar vi genom att förmana varje människa och undervisa varje människa med all vishet för att föra fram varje människa som fullkomlig i Kristus. Alltså, det handlar om egentligen att se vem vi är i Kristus Jesus. Att vi får se att i mig själv så är jag, har jag inget att ställa upp med. Jo, visst kan jag vara duktig och visst kan jag vara from och visst kan jag göra goda saker. Men i möte med Gud som kräver en enda sak av oss människor. Och det är så enkelt att vi är, att du och jag är utan synd. Vad är synd? Jo, det är att göra mot Gud. Göra mot Guds bud. Det är att göra mot människor. Det som Gud inte vill att vi ska göra. Det handlar inte bara om lagiskhet. Men vi kommer aldrig fram om vi ska bygga vårt liv på vad vi kan få till och vad jag kan prestera. Vi måste växa till fullkomlig mognad i Kristus Jesus. Det är att vara, ha en mogen tro. Och så blir frågan då, den nästa frågan som ett svar på detta: hur blir jag andligt mogen? Jag har lust att bara svara med några få svar på detta här. Och vi börjar. För det första så är det ganska praktiskt och ganska enkelt, men ändå lite svårt. Ta fram din bibel. Bli känt med Jesus. Läs om honom. Läs det som står i Bibeln om vem Jesus är, vem Gud är. Vad Gud i sin nåd och sin kärlek gör och har gjort för oss människor. Ja, för dig och för mig. Jesus, han kommer i möte med de fariserna och de skriftlärde i Johannes 5 och vers 39. Och så säger han till dem: ni forskar i skrifterna, för ni tror att ni har evigt liv i dem. Det är just det som vittnar om mig. Att bli andligt mogen, det finns ett vis att bli det på. Läsa i Bibeln. Vi behöver läsa vår Bibel med en bön om att anden, den helige ande, ska förklara den för oss. Och vi läser i tro. I tro på att detta här är Guds ord. Då vill nämligen sanningen uppenbaras för oss. Uppenbaras för dig. Och vi växer i mognad. Vår tro, den växer
till andligt mognad. Vi behöver egentligen att inställa oss på den rätta frekvensen på något vis. Ja, vi har någonting som heter Celebrate Recovery som vi håller på, eller jag håller på med mycket, och vi har ett par grupper redan igång här i vår församling. Jag har pratat lite om det på våra kvällstankar. Och i en av dessa lektioner vi har i Celebrate Recovery så handlar det om att bli kopplad till rätt källa. Alltså, har du en mobiltelefon som behöver laddas, så håller det inte att bara plugga i laddekabeln i mobiltelefonen. Du måste också plugga den in i stickkontakten i väggen, så du blir kopplad till kraftkällan, så du får elen till att ladda ditt batteriet. Har du en kaffebryggare, så kan du ha så lust på kaffe du bara vill, men om du inte pluggar kontakten i väggen och kontakten är i ordning, så blir det ingen kaffe. I bästa fall så blir det en kall kaffe med vatten och lite kaffepulver i. Och det är inte något särskilt gott, tycker jag i hvert fall. Vi måste ha rätt tillkoppling. Vi måste vara kopplad till källan. Vi måste vara kopplad till Gud. Och det blir vi genom att ta fram vår bibel, läsa den, öppna den och läsa det som står där. Du ska få ett tips av mig. Börja i Nytestamentet. I Johannes evangeliet kapitel 1. Där kan du börja att läsa. Har du aldrig öppnat din bibel för, så är det så att det gamla testamentet, det är främst i bibeln. Och helt först i bibeln, där finner du en innehållsförtegnelse. Och där kan du gå och läsa, och så ser du det gamla testamentet. Och så står det nya testamentet efterpå. Och i det nya testamentet där börjar det med Matteus evangeliet, Markus evangeliet, Lukas evangeliet. Och den fjärde boken i det nya testamentet, det är Johannes evangeliet. Börja där. Inte börja i första Mosebok. Men börja i Johannes evangeliet kapitel 1 och så läser du igenom. Jag har pratat här i kyrkan många gånger om bibelapp. Och finn gärna en bibelapp på din telefon om det är mer naturligt för dig än att ha en bok. Där finns det bibelläsningsplaner om att bli känt med Jesus. Du kan bara söka och finna fram det du känner att det passar dig. Läs gärna tillsammans med någon. Det går an att göra, speciellt i bibelappen, så finns det goda möjligheter för det. Men öppna din bibel på något vis. Bli känd med Jesus. Det andra som ska till för att vi ska växa och bli andligt mogna, det handlar om att praktisera det vi läser. Du förstår nämligen det att det som står i denna boken här, det är inte bara tomma teorier. Det är inte bara goda ord och levnadssätt som vi ska ta till oss. Men det handlar om ett liv som väller fram ifrån hjärtets innersta djup. Varför kommer det därifrån då? Jo, för när Jesus flyttar in, vid den heliga ande in i ditt och mitt hjärta, så skapas det en förändring, en förvandling i ditt tankesätt, i ditt sinne, i ditt hjärta. Och så väller det fram därifrån det innerste en helig övertygelse om vem Jesus är, vad han har gjort. Och detta driver oss ut till att vara lärjungar. Gud, han har utrustat varje människa med särskilda gåvor. Vi ska få se nya människor gå in i uppgifter. Jag längtar efter det. Jag längtar efter det i vår församling, i vårt samhälle, i vårt land, i vår värld. Nya människor som får insikt och får ögonen fästa på Jesus Kristus och blir andligt mogna. Jag längtar efter att se en kyrka som är förlåtande och tillåter att vi gör fel. Tillåter att jag gör fel. För det är inte så att den som ser Jesus och blir andlig mogen gör aldrig fel längre. Det är någon som tror det. Men ja, det funkar kanske en kort tid. Men det går inte så jättelänge. Vi är fulla av fel och brister. Men vi är kallade till att vara lärjungar. Lärjungar som går ut
och praktiserar den troen som Jesus har gett oss och som han har lärt oss. Vilka gåvor har du? Har du tänkt på det någon gång? Kanske sitter du och tänker att ja, men jag har ingen gåvor. Det är lätt för dig att säga som är pastor och som predikar och sjunger och håller på digitalt både här och där och ena med det andra. Vilka gåvor har du? Gud har gett dig några gåvor. Det kan gå till än du inte vet det. Kanske inte har du sett det än. Men våga och fråga Gud. Be i din bön idag. Käre Gud, vad vill du att jag ska göra för dig? Vilka gåvor har du gett mig? Om du öppnar upp för att lyssna, om du öppnar upp din bibel, om du öppnar upp din slusse över dig och låter Gud få lov till att stiga ned in i ditt hjärta och fylla dig med sin frid, med sin kunskap och med sin kärlek, då vill du göra stora upptäckter, uppdagelser av vem Jesus är och vilka gåvor han har gett dig och utrustat dig med. Nästa fråga är, använder du dina gåvor? Gud, han behöver dig. Hur blir jag andligt mogen? Det tredje punkten mitt på detta är att låta nåden sjunka in i oss. Alltså det handlar inte om att prestera. Det handlar inte om att vara bra och bli sett upp till och att människor upphöjer dig. Jag tycker det är så fantastiskt i Frälsningsarmén. Det är inte så jättemycket nu, men förut så var det så. Att när de sjöng eller vittnade eller bar fram någonting så, och det ofta kanske blev en applåd, så var det alltid att de pekade uppåt. De pekade på Gud som ska ha all äran för det vi gör. Det är Gud som utrustar mig. Det är Gud som utrustar dig med sina gåvor. Han har välsignat dig med gåvor som du ska få lov till att vara med och bruka och använda i din församling, i vår församling, i ditt samhälle. Guds mål med oss är helighet. Att vi ska bli renade i nåden ifrån korset, ifrån Jesus Kristus, så vi växer till en mogen tro, att vi växer i kännskap till Jesus Kristus, att vi blir utrustad och får gå in i tjänster, ja, att vi får uppleva en livsförvandlande möte och process i våra liv. Det krävs kanske många sorger och prövningar och erfarenheter för att man ska bli en mogen människa. Vi måste tillåta oss att också sånt kan det vara för att få en mogen tro. I barocktiden så hade man gärna ett motto. Memento mori heter det. Det betyder minns att du är dödlig. Och någon av ökenfäderna som vi kan läsa om, de sa att han levde varje dag som om han skulle stå inför Guds tron på kvällen. Ett gott perspektiv på livet. Och det står till och med i Bibeln vår om detta. I Saltaren 90 och vers 12 så står det: lär oss att våra dagar är räknade så att vi får visa hjärtan. Kännskapen, tryggheten i ditt och mitt liv, den andliga mognaden, det handlar om att lyssna in och slippa till Jesus, Gud, den heliga ande i ditt liv. Amen. Din närhet, och du ger oss av din frid.
tack för ditt bidrag till församlingens arbete genom att ge kollekt i dagens gudstjänst. Det kommer gott med, och vi ber bara om att Gud ska välsigna de midlerna och välsigna dig som har varit med och gett. Vi ska avsluta denna gudstjänsten med en tid stund av bön. Därför har vi, som vi brukar att göra, tagit med våra bönekrukor. Både denna här öppna krukan och denna som är lockad. Ja, mer en box kanske än en kruka. Men dessa bönämnen som läggs upp i här, de läses inte. Men vi får lov till att lägga dem fram för Gud. Och det är många eller några som har varit här den sista veckan och tänd ljus i ljusbäraren. Tänd dem för bönämnen som de bär på. Saker och ting som de vill lyfta upp. Vi har fått meldinger, vi har fått mejler. Människor som behöver förbön. Allt detta tar vi med och ber för i denna gudstjänsten. Och när vi nu ska be, så ber jag också för dig som sitter och ser på detta. Öppna upp dig för Guds verksamhet i ditt liv. Låt honom få lov till att komma in och börja ett nytt liv. En process, ett helande process i ditt hjärta, i ditt sinn, ja i ditt liv. Låt oss be tillsammans. Tack kära Jesus för att vi kan få låta komma till dig med alla ting. Tack för att du kom till oss först av allt som vår frälsare och räddningsman. Ved att du kom så öppnade du vägen för att jag och alla vi kan få låta till att komma till dig just så som vi är. Jesus, du ser alla bönämnen som har kommit in på olika sätt den här veckan. Vi bara lyfter dem upp och lägger dem framför dig. Och kommer till dig så som du har sagt att vi ska få komma. Och be om en bön om välsignelse för var och en som ser på denna gudstjänsten. Var och en som kämpar sig fram i livet. Var och en som strever och som inte får till allt snick som man hade önskat. Vi ber om att den glädje och tacksamhet som vi kan få lov till att äga i våra liv, samtidigt som kanske svårigheter uppstår runt oss, att den glädjen som tändes i brann ifrån himlen, ifrån dig Gud, vi ber om att den bara ska fylla oss helt och fullt, var och en. Herre, vi ber bara om att du ser till oss i din nåd. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ack ofta under dagens strid, jag hör en röst så ljuv och blid, som viskar rätt, säg det är jag, din kraft ska vara som din dag, din kraft ska vara som din dag. Och med ett sådant löftes ord, vad fruktar jag på denna jord, i frestelser av tusen slag, din kraft ska vara så.